Internationell press vill ju prata med oss hellre än med Tottenham och Roma. För de hade ju sett det här med rankingpoäng och vad gör ni här och hur har det här gått till? Det var ju, och det är väl ett bevis på att vi gör någonting som inte är speciellt vanligt i europeisk fotboll. Solen skiner alltid i Borås, sjunger supportrarna. Det var Bosse Johansson, vår före detta ordförande, som kom på den. Sveriges regnigaste stad. Ja, det är ju inte det. Det är fel. Det regnar mycket när det väl regnar. Vad händer idag? Idag är en dag på jobbet. Förhoppningsvis en bra dag som avslutas med match. Det är en bra dag. Ja, om man vinner. Egentligen räcker det med att bara komma in över tröskeln för att känna in det stora i det lilla. En matchdagsmorgon med IF Elfsborg är som hemma hos en stor familj. Den här gången, den här morgonen, födelsedagsfirande, ljummen äppelkaka och massor med kaffe. Någon sa att det var 20 000 när någon sålt, så har du det? Var det du som sa det? Att någon har sålt för 20 000 en Elfsborgsbiljett till Roma. Det är varmt, vänligt och välkomnande när klubbchef Stefan Andreasson kallar till veckomöte med sin personal. Och på ett märkligt sätt känns allt också väldigt vanligt. Fast det här är en klubb som gör som nästan ingen annan kan, som de egentligen inte borde kunna. IF Elfsborg är en konstant utmanare i Sverige, den här hösten också ett stort undantag i Europa. Innan var det 5 miljarder som var grejen, va? Nu finns det en som har gått över 10 miljarder förra året. Real. Exakt. Och vi är ju på väg dit, va? Ja, men det hjälper ju alla. Ja, det ser oroväckande bra ut. Ryavallen. Det är 40-45 år sedan jag var med farfar match efter match där borta på sommarlovet. Elfsborg har också kommit en bra bit. Var är ni? Jag tänkte säga, det var, vad blir det, 43 år sedan jag satt här sist. Typ när man var ungdomsspelare och gick in där och så var man på matcher. Sen stod jag i klacken, men den är ju borta, den läktaren. Också när jag var ungdomsspelare. Och sen som du sa, debutera 88, division 1 södra. Och idag sitter man här och ska möta Roma då typ. Det är ju hyfsad resa på, vad blir det? Ja, det blir 50 år i Elfsborg har jag varit, kom de på. 5 år. Känner du något för klubben kanske? Ja, lite gör man väl. Men 50 år i Elfsborgs tjänst, det är ju rätt många år. 2024 så heter ju det klubbchef, det ska ju heta något, va? Men fotbollsidiot är väl bättre, tror jag. Men jag gör allt. Det är Stefan Andreasson som personifierar och leder den lilla västgötska idrottsförening som nu, förutom årlig toppstrid i Allsvenskan, ska ut på ett extraordinärt äventyr i Europa. Det är rätt trevligt, va? Eftersom de lagen som vi mäter resultat på leder vi allihopa. Det här är en klubb som vet sin plats, men som ändå varje dag försöker göra något åt den. Att prestera mer än vad resurserna egentligen tillåter. Vi får hitta vår Elfsborgsmodell och då är det väl att jobba hårt och smartare. Att slå de större med mindre. Så har det varit länge i Allsvenskan. Och nu är det alltså dags att också försöka göra det mot några av giganterna i Europa. Det är inte kvällens IFK Norrköping som finns på mötesbordet direkt. Det är AS Roma om 2 veckor. Jag säger att jag behöver 200. Okej, vad händer då? Den dagliga lappen, veckolappen. Vecko. Men det är också dagliga egentligen. Och mappar. Som du ser, va? Fullständig koll på mappsystemet. Det är som idag en vecka framförhållning strategi. Och så dagens uppgifter. Roma känns inte som, Roma är inte topp 1000 för mig, men det blev ju det med biljetter i och för sig. Får ni några biljetter? Kanske. Stå i kön. Önskemål från kompisar man trodde man aldrig hade. Då är ju man snäll och vill hjälpa vissa, men det är ju Elfsborg som ska vara där, så det är första gången man säger nej. Och det är rätt roligt. Det är som Anders Svensson brukar ringa varje gång. Han ringer en gång var 6:e månad.
Okej, Anders, svarar jag. Vad vill du ha? Nej, jag menar inte så. Jo, säg vad du vill ha för jag hinner inte tid. Jo, har du 8 biljetter och vad det nu är. Men Anders hjälper mig gärna. Anders har ringt om Roma-biljetter. Det har han. Han ringde efter 1 timme efter lottning. Elfsborg. And we start with the Swedish side of Elfsborg. Säger du möter ju mig på en rätt dag typ. Eftersom Men solen lyser i Borås. Ja, solen lyser och det går ju hyfsat bra. Elfsborg are at home to Nice and they are at the San Mamés to take on Athletic. So nice work you two. Good combination play, Giorgio. Yes, testing some Mames also for Elfsborg. Men efter den lottningen, då var ju det internationell press ville ju prata med oss hellre än med Tottenham och Roma. För de hade ju sett det här med rankingpoäng och vad gör ni här och hur har det här gått till? Det var ju, och det är väl ett bevis på att vi gör någonting som inte är speciellt vanligt i europeisk fotboll. Det är siffror egentligen i alla kolumner som sticker ut. I en fotbollsvärld där störst är först och pengarna vinner är IF Elfsborg ett undantag. I Sverige, både jämfört med Malmö och Stockholmsklubbarna och Häcken, i Europa mot höstens Europa League-motståndare. Boråsarna på den 187:e rankingplatsen och 144 miljoner i omsättning ställs mot Roma och Tottenham och flera stora, sådana som snurrar både 4 och 8 miljarder varje år. Och just det här har länge varit drivkraften, inte minst på hemmaplan. Överprestation är viktigt och vi tror ju vi kan vi har visat att vi kan. Sen om vi överpresterar 2, 3, 4, 5 platser. Jag tror var det 2020 som var bäst hittills. Jag är ju nörd på statistik och framförallt att hitta bra statistik och rekord är bra. Men då var vi ekonomi 8 och blir 2. Det är 6 placeringars överprestation. Det är lite det vi drivs av. Det är inte bättre att skaffa förutsättningar som är bättre? Jo, men då är vi lilla Borås. Och vad är det som begränsar det? Att det inte blir befolkningsmängd. Men jag tror med 2 gånger jag har fått ta emot utmärkelse, i alla fall blivit omnämnd att vi är en av Europas mest överpresterande fotbollsföreningar utifrån befolkningsmängd. Och det är ju rätt häftigt. För det är klart det finns begränsningar i befolkningen i Borås. Men det har inte visat sig vara omöjligt. Men det är svårt, vi kan inte ha 50 000 på läktaren, eller 30 000 i snitt. Ni fyller ju inte ens arenan. Nej, man får väl börja där. Vi byggde ju en arena för 17 000, det var ju hybris i efterhand. 17% av befolkningen, vem bygger arena för det? Men det var ju lite kul. Och vi var ju uppe på 12,5 i snitt, har vi varit nere på 6,5. Nu är vi snart på väg mot 9-10 igen. Och det är klart, det drivs av att försöka fylla arenan och vi har minskat kapaciteten, det är 14,5 nu kanske. Men är boråsarna svårflörtade lite grann? Jag kommer aldrig, du får inte mig att säga det för jag tycker de är fantastiska, våra supportrar. De som är här? Stödet. Jo, men jag vet inte, man kan hylla en annan stad som fyller arena varje gång, men om du tittar procentuellt hur mycket det är. Och säger att vi har 8 000 i snitt, det är ändå 8% av befolkningen. Vem har det i en annan stad? Jag tror vi har kört något år att vi är den fotbollstokigaste staden i Sverige. Och det är ju vi procentuellt sett. Ja. Om du inte är helt dum över förmodligen. Interested in maybe buying a club in Scandinavia or maybe becoming main sponsor of a club in Scandinavia. So I thought maybe if you need a main sponsor for Elfsborg, you can text him that I passed you his number and maybe it's interesting for you guys to do something. So hope it helps and have a great time. Köpa en klubb. Ja, vi har 51%-regeln här. Nej, 51%-regeln, medlemsägd, icke var, jämn liga. Jag säger det, allsvenskan är om 10 år så kommer det vara den enda riktiga fotbollen ligan, tror jag. Nu ska vi planera Elfsborgs framtid. Johan Mattsson ska bestämma hur vi både ska spela och träna närmsta åren. Det var stora ord. Vi pratar mer om generellt om hur vi ska utveckla egentligen allt från liksom A-trupp neråt och framförallt nu pratar vi väl 15 år och uppåt någonstans. Det stod 50% där innan. Men sen förstod man också att det inte... Ja, så var vi 67% någon gång bäst i Europa, så var det 30%. Men det är inget... Men det är ju med att
sätta något i målen som behåller vår identitet. Elfsborgs nya ledarstab runt A-laget är med och pekar ut riktningen för hela klubben. Och det är såklart att det ska vara hemvävt i textilstaden. En än högre andel egna unga produkter, inte bara hemvändare, ska det vara framöver. Alla minuter som har spelats i Allsvenskan i år så är det 40% av dem som har gjorts av egna spelare. Och då har vi räknat. Det är det här gänget. Det var där vi låg överlägset etta. Var det i den? Med speltid på egna spelare. Noggrant och analytiskt. Några nya tankar kommer in. Även om kontinuiteten nog är allra viktigast. Och rätt unik den också. Eller vad sägs om 5 tränare på 20 år. Fram till det att Oskar Hiljemark nu har tagit över i det som är en managerroll. Med totalansvar för allt runt A-laget. Och han har ställt skåp och höjt kravbilden. Bänkat klubbikoner, portat ordföranden från omklädningsrummet med mera. Han har på kort tid tagit stor plats i en miljö som Stefan Andreasson beskriver så här. 25 egoister som alla vill iväg. Och 50% får vara med, 25% får sitta på bänken, 25% på läktaren. Det är ju det överlägset mest komplexa tränarjobbet i fotboll. Det är jag inte av. Du beskriver en allsvensk trupp som 25 egoister som vill iväg. Fast jag säger det på ett bra sätt, man ska ju vara egoist för det. Men jag tror återigen det just att förstå det komplexa i att vara tränare och hantera det. Det är inte konstigt att det inte räcker med en Roffe Zetterlund längre. Va? Det behövs ju staber som ser alla och hör alla och lyssnar och sådär. Ett par timmar till match. Kostym på. Gäller också för Stefan Ishizaki, James Keane och resten. Det är noga där också. Och det här med värderingar är med där med. Att ta vara på kompetens och gamla stjärnor. Bland alla stora matcher under hösten är det också 10-årsdagen efter Claes Ingesson. Det finns något jättestarkt i det med kultur och givetvis ska det finnas en kompetens i grunden som man kan bli anställd. Men det är viktigt för oss och sen med Claes blev ju någonting helt annorlunda. Just att han blev Elfsborgare var ju bara det sjukt på riktigt va. På Elsis Café i Ödeshög 2001 när han visste inte vad Elfsborg var då. Och så blev ju han, du har ju träffat han, jag tror alla som har träffat han, det är väl en av få människor som man vet alla har samma uppfattning om en ödmjuk urkraft. Ja, vilken människa. Och han gav ju i en rätt period för oss där vi sökte lite identitet och kanske var på väg lite neråt och sådär, så kommer Claes och sätter både ord och känslor och sen är givetvis hans sjukdom. Det är klart att det är också något men jag tror det spelar ingen roll om han var sjuk eller inte sjuk. Han var ju en brutal människa med stjärnstatus och spelare och skogshuggare och allt. Ja, men det var allt med Claes. Vi saknar han varenda dag typ, men han finns ju med och nu börjar ju supporterna förra veckan med den här cyklingen ner till Halmstad och dra in pengar. Vi har 10-årsdagen framför oss som vi ska hedra och kanske hedra under ett helt år på något sätt. Och jag har ju fått förmånen att vara ordförande i stiftelsen och Vickys fru är med där och Peter Wettergren och så. Jag har ju 2 tavlor på honom på kontoret också. Så han var då viktigare än vad man tror just i den perioden att han var hos oss och supportrar. Han sätter ord på någonting och de spelarna, jag vet inte hur många det är idag, 5-6 i startelvan som hade Claes. Eller det är rätt häftigt också. Vi går neråt. Någon gång är du nervös. Nej, aldrig. Inte nu i alla fall. Nej, inte ens nu, men någon gång. Ja, men det kanske är för annat än fotboll. Okej. Nej, jag avslutar en serie hur han ska avsluta. Vi ser.
Vad är viktigast egentligen, Stefan? Allsvenskan eller Europa League-äventyr? Allsvenskan är alltid viktigare. Är det? Eller måste man välja något? Allt är viktigt. Det blir en match som går enligt plan, ungefär som oftast. Tidigt 1-0. Men sen rött kort och både 1-1, 1-2 mot IFK med en man mer. Så småningom blir det ändå en räddad poäng för ett lag och en klubb som snart kommer att testas som aldrig förr. En match med fick ni lapp som inte var alla glada på. Nu känns det som att här får ni 6 matcher, eller inte 8, kanske med 5-6. Det är ju sjukt. Och så tror jag vi kommer ha 1, 2, 3 sådana här historiska upplevelser. Det tror jag, för det verkar ju inte finnas. Man vet inte gränsen för några av våra spelare. Vi har ju några sådana här Omar, Jalal. Var är de när de möter? Nivån är inte färdig än. De kanske dominerar mot Roma och Tottenham och det här. Och vi vinner. Det är det som känns spännande med det laget vi har nu och sättet vi spelar på. Så ja, det var mardrömslottning utifrån sportsligt, skojar vi om. Vi hörde hur de var rankade och vilka pengar. Men i efterhand så känns det som sportsligt kan vi slå vem som helst. Känns det. Inte minst på Borås Arena. Så jag njuter i många månader, hoppas jag. Slutet på en dag för en chef. Den här gången bara 1 poäng för klubben som nu har en hel höst framför sig. Som Europas undantag.